Grabbar! Kom in nu då! Ska vi åka? Vi kan åka, komma ut och hämta Patte annars! En UR. Riggad för hälleflundra. Här måste ge fisk, eller hur? Ja. Sandra. Den här fick du hälleflundra på igår. Släppte båtkanten dock. Det var synd. Kommer idag istället. Jävla torre! Kolla på handen på den här! Ja, jag ser! Ja, tack! Kolla! Oh, jävlar, vilken skalle! Huvudet är lika stor som kroppen. Ja. Jobbigt? Ja, helt. Jag får den här bara så ska jag... Jag ska ta på den. Det dammar ju ganska skapligt. Det var en skamp. Vad tror du, Janne? Ja. Kör du på botten eller? Ja. Så nu kommer jag på 20, drygt 20 meter. Ja. Eller jag har 25 någonting. Håller du i lite där? Det är din AIK-are. Ja, exakt. Ja, men med röd tipp. Sök på den då. Ja. De är bra de där. Det här är fan, jag ska fan sätta på relax. Vad tror ni då? 15 pannor är det. Ja. Oh, satan. 15. 15, 16. 15 och... Ja, 15, 7, 6, 16. 16 är det. 16. 16 kilo. Kul! Oh. Jag vet inte. Fan, går du inte att ta bil? Är det vägen att få upp den här racken? Men du vet, vad fan. Igår liksom ingenting, idag då. Andra torsken idag. Titta, kolla hit. Där. God morgon. Ja. Idag ska vi ta den stora. Det är nordliga vindar idag, men jag tror vi ska lösa det ändå. Vad säger du själv? Ja, det tror jag. Det tror du.
Ni får ju alltid. Nej, inte alltid. Patte. Men idag ska vi få. Ja, det blir mysigt. Tjena! Hej! Tjena! Men hur är taktiksnacket idag då? Filma dig hela tiden så vi får gå på film. Det låter bra. Idag ska vi bara prova wobbler. Mm. Oj! Får se. Det är inget spektakulärt problem, men just det här. Ja. Kan ju faktiskt ha en viss betydelse. Får se. Nice! Ja, ni har käkat. Jajamän. Frukosten är klar, borsta tänder, sover gott. Härligt. Du vet, man blir lite trött av att dra flundra, vet du. Ja, det är bra. Ja, jag tror inte det tog 5 minuter ens. Så var det färdigt. Ja, precis. Mm. Ja, men vi kommer upp fler idag. Ja, förhoppningsvis. Hallå! Sorry. Du är också nerbajsad just, för den där, kolla på han på sidan där. Jag är tagit bort det som nu. Där. Det är en riktig torskfisk, han tar sig inte av bajs. Det ska man ha kvar hela veckan. Fisat. Åh fan, ja, vi ser det. Nu provar vi dunka där runt där då. Först på den där. Thank you.
riktigt att man har med fickan tror jag så här och så. Vänta! Så sådär, fan vad det var. Vilken jävla bild det kommer ju där. Det är hårt att vara kvejtefiskare. Helt om man inte får vara kvejte. Det är ännu mer tråkigt. Bort, va? Nu ska vi köra här så. Ja. Hugga någon gång. Eller har du gjort? Klockan är 10:01. Och vi sa från 4. Ja, klockan 6 var det högvatten. Klockan 6, 18 ikväll. Ja. Då börjar vi naturligtvis. Ja, om prime time är typ 16-20. Jag tror det är strå någon gång. Lite fega. Men man är inte lika rädd när man inte kör båten. Nu drog de ju bara för filmen. Nu drog de bara för filmen. Kommer upp det här bakom. Ja, det är ju på våra linor alltså. Tänk om man skulle råka kroka en sån där. Då blir det hårt då. Hur djupt är det? Det var ju på kanten där, men nu har vi 38 så jag ska tippa på att det var någonstans ut plus 30. Den här måste vara större. Ja, det känns som att den borde kunna vara. Man får inte ens upp den från botten. Nej. Ta det lugnt med en bara så att du inte drar sönder. Det känns som man kan hålla på med den här. Ja, varför inte? Micke, du är beredd va? Lillkroken. Vad säger du? Nej, jag har inga annat kvar. Nej. Det är bara att köra på nu tills den är uppe. Det här är helt sjukt. Matte har fått alla jävla flundror i båten. Alltså, det är helt insane. På samma jig. Nu verkar han ge med sig lite va? Tills han kommer upp en bit. Då kommer han dra igen. Åh, nästan är bara sluta fiska. Men vi vill väl ha någon imorgon, Micke, eller? Eller skiter vi det? Oj! Nu var det skit! Få ta Mattis jigg i natt och säga, fan den försvann! Nej. Och nu kommer han fint med ju, hörru! Ja! Tills Micke missar och krokar! Ja, då börjar det. Bra jobbat, Matte! Du är trött i armarna än? Ja. Ja. Vad fan, nu var han riktigt snäll ju. Det är en downy kan jag säga. Är det? Hör du inte bara.
Ja, det är en flundra. Man ser den där i vattnet. Den där är, ja, den där är i alla fall en 25 kilos, 30 kanske. Bra, Micke! Bra! Nej, den där är fan stor det är. Den där är ju större. Uff! Titta kameran där. Ja, härligt. Fan. Det här är ju fan helt sjukt, man. Kvejtefiskare. Det är inte lätt att vara kvejtefiskare om man inte får en kvejte. Bara en kvejtefiskare idag. Men it ain't over until the fat lady sings. Kan snurra in sig eller? Fan vad tung det var. Fan kan det vara så jävla tung. Han bajsar i vattnet så det blir. Oj oj oj. Precis när du ska kissa. Trosan alltså. Oj. Alltså jag arslar bara. Jaha. Vad händer idag då? Nato kommer och besöker Timpro. Nej. Det blir fiske hemma vid här. Uppemot Finnsnäs. Det blir bra. Åt det där hållet? Där uppe ligger jag. Staden. Får vi se om vi hittar någon fisk där uppe. Så har vi lite ärenden att uträtta i stan också. Just det, han ska med sig kortet då. Va? Han ska ha med sig kort och grejer. Ja, vi får ha koll på honom. Hur går det? God morgon! Vad
bottennapp. Det är mycket skit här, va? Har ni drivankar uppe? Ja. Ikea-kass? Ikea-kass eller? Nej, en egen. Nu blåser det, så nu ska du dunka kallt. Vill ni hänga på och dunka kallt? Vi kan prova, men vi brukar inte få någon. Thank you.
Bra Freda, nu fick du. Precis när jag sa det där. Bara var lugn då. Bara gick så tungt bara. Gick tungt. Tror inga rusningar. Det får bli våran matfisk det där. Fan, jag lämnade resan räddad. På den där. Fredan flundrar i båten skrev jag. Nu åker vi hem.